successful companies that are created, run, and accomplished by men. But is that really the whole truth? Hilda är ju då ett bra exempel på en kvinna som inte har fått någon ära. Jag har inte fått några tack i några böcker, utan istället har Lars Magnus varit den som har fått all äran, och det är han som har gjort allting. But the role of women in business need not be gone forever. One can find them if you just know where to look. Den här kvinnan och den här mannen, de jobbade i sin lilla verkstad, ett av tusentals små verkstäder i Stockholm. 20 år senare så är det de som leder utvecklingen i världen. Together they built one of the most successful companies in Swedish history. This is the story of Hilda Ericsson. In Sweden, Lars Magnus Ericsson's company is synonymous with technological development and communication. And it has been so for a very long time, ever since the creation of LM Ericsson and Company in the 1870s. But there is a piece of the puzzle that is sometimes missing when the history of the company is told. Hilda, Lars Magnus Ericsson's wife. När Ericsson berättar sin historia, så berättar man ju väldigt mycket om Lars Magnus. Och han stiger fram som en fantastisk person som liksom har kommit från ingenting och gjort det här fantastiska. Däremot talas det aldrig om Hilda. Och utan Hilda så hade han inte kunnat göra det här. But who was Hilda? Hilda was born 1860, the daughter of the court saddlemaker. She comes from a simple background and grows up in a one-room apartment in central Stockholm. She is the only daughter and is permitted to go to school, which is not entirely obvious for girls at that time. Någon gång när hon var 16-17 år så träffade hon Lars Magnus. Hur det gick till, det finns många historier om det, vet vi inte. Men att de blev väldigt förälskade eftersom de gick till kung så gifte sig redan när hon var 17. Och vad man kan se är ju då att den här förälskelsen håller i sig hela livet. '78, they marry. She is 17, he is 31, and has run a mechanical workshop for the past 2 years. During the same year, 6 telephones are left in for repair at LM Ericsson's mechanical workshop. The telephone is a novelty that Bell patented in the US only 2 years earlier. And this is where the history of Hilda and Lars Magnus's company begins. Hur hon kom in i hans företag, det är svårt att veta. Däremot kan man säga att hon var med från början i det som han höll på med. Det troligen krävde det inte så mycket förkunskaper, utan det handlade om Olinda och så, men det krävde ju att man gjorde jobbet och att man skaffade fram tråd och så. Och där kan man se från brev att hon ju hade svårighet att hitta tråd och så, men att hon tog ansvar för den här arbetsuppgiften. It is in the private letters one must look in order to find Hilda's contribution to the company. She is not included in any documents or company archives. Hilda studied longer than Lars Magnus, and it was she who began early on to ensure that the company ran smoothly. Ericsson started out as a small family business, and to some extent emerged from the home. For that is where Hilda did most of her work. Thank you.
Så, nu är vi alltså i en verkstad där Lars Magnus Eriksson var verksam på 1870-talet. Så här kunde det se ut. Här sitter han och ritar telefoner i en liten verkstad och bredvid så står Hilda, frun, och virar, gör spolar av koppartråd. För att det är det som behövs. Det är det som såna här telefoner består av. Det är en spole och en magnet. Hilda works at home in the apartment. That is also where she cares for the couple's children, who were born in rapid succession. But she does more than that for the family business. She also takes care of the clients and the contacts. And she is Lars Magnus's sounding board for how the company should be managed and developed. Han hittar på sina uppfinningar och sen gör hon det rent tekniska på dagarna helt enkelt. Things start to go well for the company. They move the workshop to larger premises and acquire more staff and more machines. By the end of 1881, they have 30 employees. The little workshop starts to transform to an industry. They hire 10 women to produce coils. It's Hilda who assumes responsibility for coil production. Man kan också se då att hon sen blir arbetsledare när företaget växer. Sen när de föddes till tredje barn 1881, då håller de på att skriva till varandra, därför att då är han i Paris på en viktig utställning. Och då är hon faktiskt 9:e månaden, då håller hon ändå på att arbeta och säger att det är så bra att få brev av dig, för jag får sån arbetslust. Så att det här ansvarskännandet, det fanns där. Min rara älskling, än en gång tack för ditt brev. Och det är nästan min morgon och afton, min morgon och aftonbön. Så fort jag läser det så känner jag mig så glad och så får jag ännu större kraft och iver och arbete. Och sen är problemet här nu att det finns inte en enda slang att få som är lämplig. Och vi har försökt att rekvirera tråd, både 0,3 och 0,2 och 0,25. Och 10 kilo av vart slag. Så får se när vi får dem. It is the first electric exhibition in Paris that Lars Magnus visits. An exhibition that is very important for the company. At home in Stockholm, it is Hilda who has taken full responsibility for the company. She meets with customers, she takes care of the orders and negotiations. Hilda takes over the reins when he is away, for it is she that he trusts. And now things are going well for the business and for the Swedish economy. The market for the telephone grows explosively. Det spännande med telefoner i Sverige, det är att staten tillfrågas, som drev Morse-systemet, va? Att hur är det med telefoner? Och då säger staten, ja, det är så korta avstånd man kan telefonera på, så var det i början. Så de säger, det är fri etableringsrätt. 500 föreningar och bolag och kooperationer drar igång i Sverige och det blir en kolossal efterfrågan på telefoni. Och den stora spännande marknaden är i Stockholm. För att i Stockholm så konkurrerar bolagen också med varandra och den som tillverkar telefonerna till Stockholmsområdet först och främst är Ericsson. Så att det leder till att i Stockholm finns det fler telefoner än i något annan stad i världen. The telephone network is constantly being expanded and this is very beneficial for Ericsson. They have built their own factory on Tullegatan where manufacturing now takes place. They celebrate the production of their 20,000th telephone by printing a portrait collection of their staff, then almost 100 employees. But strangely enough, not Hilda nor any of the other women who wrap wire are included. Hilda gjorde sitt jobb hemma och han gick till sitt arbete. Och det är klart, i början så fanns det ju anställda som såg att Hilda gjorde det här jobbet. Men hon hade ju också hand om barnen. Så att hon syntes ju inte. Hennes jobb syntes inte. Och jag tror att det var för Lars Magnus som höll på med sina uppfinningar så var det här... Det var viktigt att hon gjorde det här, Hilda, men det var ingenting som man talade om.
Although they are not included in the portrait collection, there are pictures of the women who worked for Ericsson. These are among the earliest moving pictures that exist from Ericsson from the beginning of the 1900s and shows Ericsson's phone operators on holiday. Things are going well for the Swedish economy and for the Ericsson company when the 1800s go over to the 1900s. And this shows in the company in several ways. Ericsson's stately boardroom from the beginning of the 1900s has been moved and built up again in the Technical Museum in Stockholm. Så nu är vi inne i styrelserummet hos Ericsson från 1903 med polerade väggar i kubamahogny. Och det här visar alltså hur det lilla familjeföretaget där Lars Magnus och Hilda kämpade och vann hela världen på det här sättet. Och det här är alltså ett sparat miljö. Det här visar mina drömmars stad. De som gick till Stockholm och vann hela världen. Det var det de drömde om på 1870-80-talet i Stockholm. Och det här är liksom en sparat miljö från den tiden som inte är ärvd. Det är ingen adelsman eller kung eller drottning som har ärvt det här. Det här är jobbat ihop. It is still the company and the family that comes first for the Ericssons. Things go so well for the company that Hilda and Lars Magnus can start to live the good life. They purchase, among other things, a country house. But Hilda's role in the company diminishes the larger the company becomes. She withdraws from the company and engages more in the family. She likes to go to restaurants and the theater and spends time with the children. Det som ju är både spännande och kanske lite olyckligt, om man ser ur Hildas synpunkt, det är ju att företaget växer så fruktansvärt snabbt. Så att de liksom flyttar ur liksom familjeföretaget och blir liksom en industri. Det gör det att hon förlorar lite av sin roll, men det gör också efter ett tag att Lars Magnus förlorar sin roll. Lars Magnus and Hilda leave the company in 1903. They are very wealthy and can do whatever they like. They buy a large farm in Alby and move there with their children to start a new project, a model farm. A new family business where they have the same roles as before. Lars Magnus is the innovator and Hilda is responsible for the economy and taking care of the company. Har det gått framåt sen Hildas tid? Ja, det kan man fråga sig. Ibland kanske, ibland inte. Fortfarande är det så att kvinnor blir osynliggjorda i familjeföretag. Precis som Hilda blev. History doesn't write itself. Had not a few of Hilda's letters survived, we might not have known anything about her contributions for Ericsson.